doktorn? Jag kan inte andas. Vad gör ni här? Margaret, ta bort dem härifrån! Margaret! Vi kom för att säga att Rocky kan hjälpa dig med transfusionen. Jag vill inte se den förloraren. Men han har inte riktigt jobb nu med kostym och slips. De kallar honom faktiskt för herr Robinson. På riktigt? Hur går det för honom? Överarbetad, underbetald, förtryckt. Ganska själlös faktiskt. Min Rocky blev en man till slut. Herr Robinson, vad är fel? Jag försöker fälla en tår av lycka, men jag tror mitt hjärta är uttorkat. Men enda problemet är att han är så upptagen nu att han inte kan komma direkt. Ingen fara, vi tar hand om dig tills han kommer, dag och natt. Vad är fel? Vi måste ringa doktorn! Vilken är det? Jag vet inte, prova alla! Vad har hänt här? Han ser ut som en tom korv! Här behövs din stoppningstransfusion nu! Rocky, fort! Din pappa behöver sin stoppningstransfusion nu! Han kan inte gå! Han skriver på kontraktet! Mr. Chanix äger hans själ nu! Kom igen, Öre! Det är bara ett jobb! Gosse, de har hållit mig här i 47 år på raken! Jag missade mitt eget bröllop, mina barns uppväxt och till och med min egen pension! Rocky, vi hjälpte dig hitta det här jobbet! Nu ska vi hjälpa dig förlora det! Man kan inte få sparken! Det är för mycket pappersjobb! Det här tycker jag om ett pappersjobb! Tack! Kom igen, Rocky! Vi ska ta tillbaka din själ! Rocky! Hur ska vi få tillbaka hans själ? Måste gå till chefens kontor och riva kontraktet! Allt vi behöver göra är att gå igenom ekonomiavdelningen. Sen inom arkivet, sen förbi sekreteraren, Men det blir med djurbonus, tandläkarförsäkringen och löneförhöjningen. Ja, hur blir det med löneförhöjningen? Vi måste springa! Det här stället är ont! Nej! Wow! Shh. Ett högt ljud och vi hamnar alla under en lavin av pappersarbete. Kom igen, vi är nästan framme! Så varmt som att de nyss blivit utskrivna! Rocky, nej! Darwin, hjälp! Det är lugnt, jag har hans andra hand. Vänta, va? Nej, nej! God eftermiddag. Har ni en bokad tid? Nej, men vi kan vänta. Jag är rädd att jag får vänta tills efter lunch. Vi kanske går tillbaka en annan dag. Känns som att jag borde säga någonting smart, men jag är tom. Ser ut som hon hittade en tid. Ni är de första som någonsin kommit till det här kontoret. Grattis. Var är Mr. Chanix? Låt dem se mig. Ja, mästare. Jag är Mr. Chanix. Jag antar att det är den här ni har kommit för. Det stämmer. Jag livnär mig på mina anställdas själar. Knäva inför din mästare. Det är riktigt. Dansa min marionett. Det räcker! Låt honom gå! Men jag är rädd att ingen får gå. Inte nu när ni avslöjar min hemlighet. Varför går ni inte? För dina krafter funkar bara för de som har skrivit på kontrakten. Ja, det betyder inget för oss, hörru. Det här kontraktet är precis som du. Det är bara papper. Lägg ner det, annars dricker jag hans själ. Det är inte hans själ. Det är bara en burk med hans ande. Jag är fri! Äntligen fri! Vad händer? Inget till att förklara. Vi ska till sjukhuset. Kära anställda, efter 400 år i branschen har Mr. Chanix bestämt sig för att följa nya mål och spendera mer tid med sin familj. Aktieägarna har utsett mig till hans ersättare. Tack så hemskt mycket. Återgå till arbetet nu, slavar!